Vi tar fem stycken längre, så vi har en liten där också. Ska ni jobba 10 meter, alltså bort till röd kon där borta, röda. Och det enda som ni ska gå på, det är på klappen, ingenting annat. Fokusering, händerna på knäna. Är ni klara? Ja, kom igen, bort dig ut. Eller, ursäkta. 10 meter, bra boys. Puss. Framåt. Bra boys. Okej, okej där. Springer baklänges till första gula, framlänges hit, vänder, framlänges till rött. Baklänges 5 meter, framlänges vänder och bort 10 meter. Ja, upp. Och backa, backa, backa. Fram, fram, fram. Vänder runt och vidare. Bra killar. Bra Olsson. Det är enkelt där nu. Första gången bara full fart fram till rött. 10 meter. Ja! Fram
Så näsan ena till mot väggen, på fram tillbaka, sen så griner upp och springer normalt fram de sista 10 meterna. Fajtas, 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 tillbaka, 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 rider runt och så springer vi. Ja. Nice step, kom igen, kom igen. Och så springer vi. Ja, och så kör vi. Bra, Roffe. Ja, så är det. Bra, boys. Ja, gutta. Ja, precis. Samma sak, fast nästa.